Hej, ännu en låda i jakten på iRacing. Här är då från Fanatec. Det är ju en ratt. Ingår i deras clubspot. Man kunde köpa en Logitech G27 också, en väldigt populär ratt, men Fanatecen, den här ratten kostade 2000 utan pedaler. Här är någonting. Vad kan detta vara? Det väger ingenting. En tom låda. Jag hoppas det blir lite bättre. Här kommer den. Så där har vi den. Funkar även på Xbox 360, men jag ska ha den på PC. Så ser den ut. Jag försöker lägga till den sidan nu. Quick guide. Inte mycket. Ja, PS3 funkar den också till. Och PC och Xbox 360. Som du ser. Med det. Oj. Här kommer den. Den väger en hel del. Den känns faktiskt mer gedigen än jag trodde, för det finns ju en serie som är betydligt dyrare när det gäller de här Fanatec-grafferna. Men den är alls illa, måste jag säga. Nu ska vi se om vi hittar metallplatta här. Här är ju lite, den är ju glansig plast. Jag kunde de ju gärna få ta något roligare material. Men här där man håller greppet så är det ett helt okej grepp. En liten joystick där. Xbox-knapp liknande. Så det är en display här som ska visa lite information. Jo, just det, en skillnad mot Logitech är att den här har remma för force feedbacken istället för kugghjul, så jag tror det, jag tycker det lät som den lät så mycket den andra på YouTube. Oj, de har ju också metall. Växlarna, de kändes väldigt stabila och bra. Men det jag inte gillar det att det är sån glansig plast här. Men å andra sidan ska man väl hålla så här sen. Så spelar det kanske inte så stor roll. Känns bra. Så är det infästningar här. Vi ska bara bygga en ställning och fästa in den i också. Ja, tittar vi på nästa. Ser bara ut bra. Kablar. Inte så intressant. Inte djup nu. Väldigt väl tejpat. Sådär. Det är bara en bunt sladda. En liten adapter. Inte mycket att prata om. Sen är det bara emballage kvar i lådan. Inte mycket att se. Så bra ut. Ska bli skoj det här. Nästa video får bli pedalerna.